Sägner från Eterna 9, Sägners sagors slut, är det 9:e storlivet, årliga storlivet i Eterna-kampanjen som utspelas i Skellefteå i Västerbotten. Den handlar om fem människofolk i en, ska man kalla det, low fantasy setting som helt enkelt har väldigt mycket konflikter och intriger av någon okänd anledning mot varandra. Om vi ska sammanfatta handlingen lite snabbt på en minut så Lohelska riket, klädda i blått, försöker hämta sig från sitt inbördeskrig innan det helt förlorar sin frihet och styrka, skickar sina böner till sin allsmäktiga gudom. Det lotiska kungadömet står starkt men måste välja väg för att inte se sina framsteg sopas undan och sin kultur hamna i skymundan av de lägre stående folkens strävanden. Vodernas skog kokar av mystisk kraft. Jag ser vilken slide är på. Ja, den är bra. Odna skog kokar av mystisk kraft och med magi har det torkat ut Gelions flod. Någonting pågår och ingen vet om skogens folk verkligen har någon kontroll alls. I staden Gelions hamnar är man förutom uttorkningens förbannelse också klämd av loternas starka närvaro och spåren av krigens fattigdom. Under tiden måste shaulorna i sina högländer snarast bestämma sig för hur man ska hantera skogens offensiv och dessutom med deras olika klaner så oense att kanske kan inte ens överhövdingen hindra dem från att utgjuta varandras blod. Ja, 9:e storlivet i Eternas värld. Jag sitter sliden. Utspelar sig på vårt storslagna lineområde i Tällberg. Och många timrade hus, även timrade världshuset med en ljusgrunna man kan svinga sig i om man skulle känna för det. Kanske sista livet i serien och kanske just därför bästa också, eller hur? Tackar.